Nu ska vi prata om experimentella sannolikheter. Sannolikheten att få klave vid kast med ett mynt är en halv, det vill säga 50%. Vilket innebär att om vi genomför slumpförsöket en stycken gånger så kommer det att bli klave f stycken gånger, vilket kallas för frekvens. Den relativa frekvensen, det är kvoten mellan frekvensen och antalet försök, anger sannolikheten att få klave vid ett slumpförsök utifrån experiment. Kast med mynt har en likformig sannolikhetsfördelning, vilket innebär att varje utfall har samma sannolikhet att inträffa. Det finns slumpförsök där man inte på förhand kan bestämma sannolikheten för ett utfall, utan dessa får bestämmas utifrån experiment och relativ frekvens. Om man vill bestämma sannolikheten att ett häftstift ska landa med spetsen uppåt så får man undersöka det experimentellt. Eftersom även fast vi bara har två stycken möjliga utfall, spetsen uppåt, spetsen neråt, så vet vi inte på förhand vad sannolikheten är för vardera utfall. Om man utför tillräckligt många försök så kommer relativa frekvensen att stabilisera sig kring ett visst värde som ger sannolikheten för utfallet. Antag då att vi ska bestämma sannolikheten att ett häftstift landar med spetsen uppåt. Ja, då ska vi genomföra ett antal kast, vi kallar det för en stycken, och beräkna frekvensen, det vill säga hur många gånger landar med spetsen uppåt, och ta fram relativa frekvensen, kvoten mellan antal gånger den landar uppåt och antal kast. Det kan vi börja med, säg 100 kast. Den landar 63 gånger uppåt. Ja, det blir en relativ frekvens 0,630. Vi gör ytterligare 500 kast. Ja, då landar den 281 gånger uppåt. Och då blir en relativ frekvens 0,562. Så vi ser att den relativa frekvensen ändras. Vi gör ytterligare 1000 kast. Ja, frekvensen blir då 581, det vill säga den landar 581 gånger med spetsen uppåt. Och då blir den relativa frekvensen 0,581. Och så gör vi ytterligare 2000 kast. Och då landar den med spetsen uppåt 1158 gånger. Och då blir den relativa frekvensen 0,579. Och nu kanske vi börjar se att den börjar stabilisera sig kring runt 0,58. Och då kan vi fortsätta så här. Men nu har vi ju genomfört ett antal kast. Då kan vi summera alla kast vi har gjort. Vilket innebär 3600 kast. Ta ut totala frekvensen på de kasten. Det vill säga hur många gånger landar då häftstift med spetsen uppåt. 2083 gånger. Och sen får vi då den relativa frekvensen då är 0,579. Och då börjar värde stabilisera sig. Så att vi kan med god noggrannhet säger att sannolikheten att ett häftstift landar med spetsen uppåt är 0,58. Jag ska ta några exempel. Deep Blue är den första dator som har vunnit ett schackparti mot en regerande världsmästare, vilket den gjorde mot Garry Kasparov den 10 februari 1996. Antag att Deep Blue vinner 23 gånger och Kasparov vinner 37 gånger. Bestäm sannolikheten att Deep Blue vinner nästa parti. Ja, då tar vi fram den relativa frekvensen. Deep Blue har vunnit 23 av totalt 60 partier. Vilket ger då den relativa frekvensen 23 dividerat på 60. Och så får vi räkna ut vad det blir. Det blir då ungefär 0,38. Så det innebär att sannolikheten är 38% att Deep Blue vinner nästa parti. Och då tar vi ett sista exempel. Sannolikheten att en viss handbollsspelare gör mål på straffkast är 85%. Om spelaren gör 119 mål på straffkast,
Hur många straffkast borde spelaren ha haft? Ja, då har vi en relativ frekvens på 85%, det vill säga 0,85. Sen vet vi hur många mål spelaren gjorde. Det ger frekvensen på 119. Och då ska vi ta reda på antal straffkast som vi har då n. Och då kan vi ställa upp en ekvation av det här. Frekvensen dividerat på antal straffkast ger då relativ frekvensen på 0,85. Och vi vill ha ut antal straffkast. Då har vi en ekvation med bråk. Och då vill vi först ta bort bråket. Det innebär att vi multiplicerar med n i båda leden. Vilket ger oss frekvensen lika med 0,85 multiplicerat med n. Och sen dividera med 0,85 i båda leden för att lösa ut n själv. Och då får vi frekvensen dividerat på 0,85. Frekvensen 119 och så delar på 0,85. Och räknar vi ut det här så blir det 140. Så svaret är då 140 straffkast. Det här är förstås inte den enda metoden vi kan använda oss av. Vi kan använda oss av tidigare kunskaper också. Vi vet att 85% motsvarar 119 straffkast. 1% motsvarar 119 delat på 85, det vill säga 1,4 straffkast. Vilket innebär 100%, det vill säga alla straffkast, blir 100 multiplicerat med 1,4, 140 straffkast. Så det är vårt svar, 140 straffkast.